Hej! Den här videon till dig som kandiderar på en lista till kyrkovalet 2017. Först har man en nomineringsgrupp som man kandiderar för. Att kandidera betyder att ställa upp i valet som kandidat på församlings-, stifts- eller nationell nivå. Sen måste man säga vilken eller vilka nivåer man vill ställa upp på och att nomineringsgruppen godkänner det. Men man måste skriva på en kandidatförklaring för att godkänna att stå på en lista. Listan skickas sedan till en i nomineringsgruppen som är ansvarig. Sedan hjälper man nomineringsgruppen med valarbetet. Svårare än så är inte. Kyrkoval.